Finner jag en Lisa för själen. Idag firar vi eran kärlek och förening. Den kärleken och föreningen växer också dag för dag i Lisas mage. Att ni ska bli föräldrar är också inspirerande. Den öppenhet ni har och ditt lugn, David, känns som en så trygg famn att ta emot ett litet barn i. Jag sörjer bara att vi inte bor närmare varandra. Jag skulle så gärna vara en del av er vardag. En extra famn åt er barn. Men jag hoppas åtminstone få vara med vid förlossningen. På ett eller annat sätt. Så har vi ju somrarna i Raksa. Kusinträffar på sommaren, det är inte så illa det heller. Nåväl, nära eller långt bort så finns ni alltid nära i mitt hjärta. David såg ut som en liten knatte. Och så kan man säga när de får sitt barn, oj, den här var lik David. Jag kan inte.